Sändningarna från Valhalla presenteras av Gitab, Prioritet Finans, Åbro och GT Expressen. Mycket varmt välkomna ska ni vara till IFK Live. Lugnet har lagt sig lite grann över Valhalla IP en sån här skön lördagsförmiddag den 9 februari. Förfest nummer 1 är avklarad 2013. Danska liganian Sønderjyske besegrades till slut med 1-0 av IFK Göteborg. Och innan match så var det de här tankarna som flög i huvudtränare Mikael Stares tankar. Varsågoda. Ja, men det är bra. Vi har haft en bra försäsong so far. Vi har haft bra träningsverksamhet och också gjort tre klart godkända matcher. Så att det blir kul att spela hemma här igen. Jag tänkte på det. Nu har du fått ett år med laget och i stort sett en intakt trupp. Hur är det att ha jobbat med laget nu? Nej, men det är fantastiskt kul att vara tränare i Blåvitt. Vi hade ett jobbigt 2012, men vi har nytta av de erfarenheter som vi skaffade oss där, och det känns som att vi har kontinuitet. Det är någon spelare som försvinner och någon som kommer in, det är normalt, men det är klart att kontinuitet är en framgångsfaktor. Ett nyförvärv har vi sett så här långt. Kommer det stanna där inför säsongen? Nej, men du vet om det klassiska svaret är så länge fönstren öppnas så kan allting hända, men att det kommer inte bli någon stor omsättning. Till matchen då, du mönstrar 4-4-2, men egentligen inga renodlade yttermittfältare. Hur vill du att anfallet ska se ut? Nej, men vi vill ju spela ett anfallsspel som gör att vi tar oss framåt i planen och spelar bollen framåt och kommer in med många spelare och framförallt spela på motståndsplanhalva och nära deras mål. Så att i nuläget så har vi ingen kanske de här rena yttermittfältarna som kanske trycker runt på utsidan, utan det är kanske någonting mitt emellan, och då blir det ju viktigt att ytterbackarna kommer med. Hur är magkänslan då? Magkänslan är bra, sen så betyder inte alltid det att det blir så, utan nej, men vi tränar på bra, vi har haft goda förutsättningar här nu under längre perioden i försäsongen, så att vi kör. Kör vi igång förfesten? Då var det dags för förfest som sagt, och Sønderjyske, danska ligan igen, stod för motståndet, och vi tittar på höjdpunkter från den matchen. Och det var IFK Göteborg som satte prägen i de första halvleken. Här har vi en chans från Filip Haglund från en frispark av Augustinsson. Och så Hussein då, strax därpå, ett farligt volleyskott som danskarnas målvakt räddade ut till hörna. Hörnor blev ju IFK Göteborgs adelsmärke lite längre fram. Först en chans från Augustinsson i burgaven, men sen den 12:e hörnan i ordningen från vänsterkanten in till Kjetil Wähler som gör matchens enda mål alltså. Titta på det igen. Hörna från Augustinsson in till Wähler och ner i vänster hörnet. IFK Göteborg hade några chanser till, men matchen stannade där alltså. 1-0 till IFK Göteborg. Segerskytten Kjetil Wähler, för övrigt hans första mål för säsongen, har ju fått ett år på sig nu i IFK Göteborg. Och känslor att börja säsongen på förfest på Valhalla förklarar han så här. Nej, jag har tränat bra. Jag är väl bättre form nu än för ett år sedan, så det lovar gott. Det handlar om att vara skadefri och delta på träningar och matcher, det som är, och det ser ut som vi är mer taggade i år än i fjol, så det, jag tror det blir en bra säsong. Och så målet då, berätta om det, fast situation, hörna. Ja, det är på tid att jag börjar göra mål. I fjol blev det 0, så vi börjar här idag och så får vi hoppas att det blir mer. Men det var en bra hörna av Ludde och bara Skobbevek, han som passade på mig, så det var att sätta ner i hörnet, så det var en okej scoring. Men det är ju viktigt att få sån här positiv energi i början på säsongen, är det inte så? Ja, absolut. Jag tycker att det gör en bra första halvlek. Andra kanske lite sämre, inte så mycket energi, men det lovar vi gott. Vi gjorde det bra i Spanien och jag tycker att vi vill leverera här också i speciellt första halvlek, som jag säger. Så vi bara jobba på och kämpa och hoppas på en bättre säsong. Tack Kjetil, in och värm dig nu och grattis till segern och målet. Tack för det. Matchens enda målskytt alltså, Kjetil Wähler. IFK Göteborg vinner med 1-0 mot Sønderjyske. Det är alltså tredje segern i rad om vi får räkna in straffvinsten
nere på Copa del Sol. Och tredje nollan på raken för övrigt. Vi tar med oss följande saker också. Det är om en vecka så är det Fredrikstad som kommer hit. Matchen börjar klockan 14.00, sändningen 13.45. En viktig sak är ju då att ni som ska köpa den matchen på webb-tv, gör det i god tid, för annars så riskerar systemet att krackelera under några minuter. De flesta av er gick ju in en minut i matchstart idag. Försök att lägga det lite tidigare, så tror jag att systemet ska hålla hela vägen. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Vi lämnar med en IFK Göteborg-vinst mot Sønderjyske, och vi hoppas att vi ses igen nästa vecka. Ha det så gott, hej! Sändningarna från Valhalla presenteras av GitHub, Prioritet Finans, Åbro och GT Expressen.